Parallell sidechain. Så. Hitta varenda hit istället. Jag tror man får göra en sidechain-grupp om man ska ha flera av de här på samma ställe faktiskt. Nu ska vi se om jag då vill ha... Jag vill ha sidechaining på den här. På fler ställen. Då börjar jag med att skapa en spider. One too many ska vi ha nu. One too many. Då ska den in där. Så, nu kommer det till någonting. Så flyttar man ut den dit. Precis. Men, nu kan det vara så att man kanske behöver fler. Så, då ska den ut dit. Så. Till att börja med vill vi ha basen. Var är basen? Där va? Bas 1 och bas 2. Då gör vi en sidechain på den här. Och gör en sidechain på den här. Så går vi upp till den här. Side, base. Sidechain left. Så. Och så tar vi den här. Så. Och så går vi ner. Nu stör den inte längre.